Klockan är 23.45. Det är onsdag den 12 oktober 2022. Snart slut på det här dygnet. Jag gjorde finish. Jag har inte sett filmen själv, men jag har lagt upp den på YouTube redan. Och då blir min fru irriterad att jag filmar henne. Precis, hon kommer att gå här i köket. Men sen sa jag, men jag har filmat mig själv bakom. Jaha, så. Jag vet inte om det hörs på filmen också. Jag har inte sett den själv ens. Innan jag hinner stänga av sig. Att de blir irriterade att jag filmar. Hon tror att jag filmar henne, men det gör jag så inte. Ja. Det här är Teby. Det handlar om Åsby, den filmen. Att jag har varit där lite drygt 10 gånger. Sen flyttade jag därifrån 1979. Utsläcka den lykten sen också. Men det tog många år innan det var där första gången efter vi flyttade 1979. Inne på själva gården. Och inne i huset har jag inte varit än. Någon gång. Hej då.